Kommer AI förstöra jobb snabbare än covid? Vi reder ut i veckans ekonomiska panikdebatt. Och vad säger en ledsen häst egentligen om problemen i kinesisk ekonomi? Du lyssnar på Världsekonomin. Gott nytt år, Claes. Vi har gått in i hästens år. Eldhästens till och med. Eldhästen, precis. Mycket eldenergi. Kinesiskt nyår innebär vi har passerat den andra nymånen sedan vintersolståndet. Nu killgissar jag. Hur som helst. Känner du av den här eldenergin? För det är ju... 2014 hade vi ett hästens år, men det var en trähäst. Nu är det en eldhäst. Känner du av skillnaden? Ja, men jag har förstått att man ska vara snabb på att fatta beslut och tveksamhet kommer straffa sig under det här året. Så att det är väl bara att köra på. Jag bara kör på. Innovation, kreativitet, kaos, förstörelse ska vi få hela det här året. Som ett vanligt avsnitt av den här podden ungefär. Men låt oss börja i Kina då, eftersom det är kinesiskt nyår den här veckan. Är eldhästen en bra beskrivning av tillståndet i kinesisk ekonomi? Ja, alltså det beror på var man är i ekonomin. Man kan ju säga att kanske när det gäller exportsektorn, för den den fortsätter ju växa med rekordhöga bytesbalansöverskott, handelsöverskott under 2025. Man flyttar fram positionerna inom område efter område, alltså inom sektor efter sektor, konkurrerar ut i Europa konkurrerar ut, det kanske tar i, men i alla fall pressar Europa inte minst och har konkurrerat ut i en del branscher redan, absolut, måste man väl ändå säga. Absolut. Elbilar och batterier och så vidare. Ja. Men man kan ju säga att det är ju inte så, om man kollar på den kinesiska konsumenten, så är det ju inte så mycket snabba konsumtionsbeslut i alla fall. Så på det sättet så är det väl inte, och förväntas väl inte heller vara en korrekt beskrivning av hur man kommer bete sig, utan där har man ju fortsatt en motvind. Och det märks ju när det gäller importen, och det märks ju för till exempel tyska biltillverkare som har svårt att få hjälp av de kinesiska hushållen. Ja, precis. Låt oss gå ner i alla dessa bitar. Exporten, konsumtionen och tillväxten. Den nådde målet för 5% förra året. Men låt oss surprise. De når alltid mål. Det är få saker som man kan lita på lika mycket som att Kina kommer nå sina tillväxtmål varje år. Det är skönt att ha någonting att hålla sig. Det är ju väldigt ifrågasatt huruvida det är faktisk tillväxt eller bara... Lite det jag antydde där, det var lite så här ironiskt. Jag ville förklara för känsliga eller för sömniga lyssnare. Apropå eldhästar, eld i baken har ju onekligen många världsledare haft att besöka Kina de senaste månaderna. Emmanuel Macron, Frankrikes president, Mark Carney, premiärminister i Kanada, din favorit Claes, Sir Keir Starmer, fortfarande brittisk premiärminister här i Storbritannien där jag sitter. Och nu nästa vecka så åker Friedrich Merz, Tysklands kansler, till Kina. Det här har förstås att göra med geopolitiken men också med ekonomin. Det är ett jäkla spring där, eller hur? Ja, och Kina är världens näst största ekonomi, så det är ju i sig inte konstigt. Men den nuvarande geopolitiska situationen med USA som är tuffare mot sina allierade gör väl kanske också att det finns extra starka incitament att hålla en god relation till Kina. Och det är ju både ekonomi och geopolitik. Inte minst när det gäller Tyskland, som är ju väldigt beroende av Kina när det gäller efterfrågan. Alltså kinesiska konsumenter inte minst, men även företag har ju importerat mycket från Tyskland och gör det i mindre omfattning, och det sätter ju press på tyska bolag. Merz ville väl rimligtvis diskutera den relationen och se till att tyska bolag liksom lyckas bättre i Kina. Och sen det geopolitiska som säkert också är en snackis. Kina har ju gått från att vara en väldigt viktig marknad för tysk industri, om man ska hårddra det, så när den kinesiska ekonomin var annorlunda och man producerade kanske en annan typ av varor än man producerar idag, när det var mindre, enklare elektronikprodukter.
textil, skor och så vidare. Då köpte man tyska maskiner för att göra det med. Men sen dess har ju kinesisk ekonomi utvecklats och idag är det elbilar och batterier och grön teknik och saker som faktiskt konkurrerar med tysk industri istället för att vara en marknad. Så det är en väldig omställning i den här relationen. Svårt att se vad här ligger ju märks också det. hela tiden underliggande just kritiken mot Kina, att man fuskar delvis. Man subventionerar bolag och därmed gör att de inte konkurrerar på marknadsmässiga villkor. Det är väl någonting som också kommer diskuteras på det här mötet. Precis. Kina-chocken 2.0 är en term som ekonomer har börjat använda. Jag skriver om det här i veckans Finansmagasinet faktiskt. Alltså den här Kina producerar för mycket och exporterar de här varorna ut över världen och det här leder till dumping och problem, inte minst för Tyskland. Men Tyskland vill ju förstås gärna ha gladare kinesiska konsumenter, men de är inte så glada, antyder du, Claes. Vad händer där? Den kinesiska regimen vill ju ha gladare kinesiska konsumenter, eller mer konsumerande kinesiska konsumenter, men det verkar inte riktigt funka. Nej, men det här temat återkommer vi till. Och det handlar ju om att kinesiska konsumenter sparar väldigt mycket. Och en stor del av det sparandet har gått in i fastigheter, i bostäder. Och bostäder faller fortfarande i pris. Vi har haft en bubbla på den kinesiska fastighetsmarknaden, både den kommersiella och den privata. Och den kan man säga, man hanterar den leder knappast till någon finansiell härdsmälta. Men den pågår fortfarande, den här en implosion i slow motion kan man kalla det, där bostadspriser faktiskt fortsatt faller månad till månad. Vilket ju innebär då att har du ditt sparande inte i den bostad där du faktiskt bor, utan också att du har ytterligare någon bostad. Det är inte så att alla kinesiska hushåll har det, men det finns ju i alla fall mer av ett sådant sparande än i ett land som Sverige. Så blir det ju, så ser du ju dina tillgångar tappa i värde och det ökar ju incitamentet att spara mer. Och den måste ju gå till vägs ände innan man kan se att sparandet stabiliseras och därmed konsumtionen ökar mer. Och sen har vi den här demografiska motvinden i form av att befolkningstillväxten har gått från plus till minus och därmed också den aggregerande konsumtionstillväxten inte får samma naturliga medvind. Och det där är ingenting man löser, kan man säga. Så att det är ju både strukturellt och konjunkturellt. Och sen säger du att myndigheter vill att man ska konsumera mer. Ja, det vill man väl, men man vill inte med alla tillbudstående medel så att tvinga fram det. Man skulle kunna bedriva en annan finanspolitik som ledde till mer konsumtion, och det gör man ju inte. Nej, det gör man inte. Men såg en intressant siffra, jag tror det var The Economist, den kom från den kinesiska nationella statistikbyrån som sa att för varje 100 hushåll i Kina äger i medeltal 53 privata bilar. Och det kan man jämföra med i USA där 100 hushåll i medeltal har 197 bilar. Apropå att det finns utrymme för Kina att konsumera som man då inte tar helt enkelt. En röd hästleksak som har blivit döpt till den ledsna hästen har dock fått symbolisera ett annat problem i kinesisk ekonomi. Så här ser den ledsna hästen ut. Den är väl ganska gullig, Claes. Tillverkad av ett företag som heter Happy Sister i staden Yiwu i västra Kina. Och den var då tänkt att vara en glad och leende häst. Men då ett fabriksfel gjorde att den hamnade i butikerna med den här förtvivlade grimasen istället då. Och hästens näsborrar kan då tolkas som tårar om man vill. Och det här har blivit då succé. 15 000 beställda per dag i januari. Men en sorts symbol för överarbete också i Kina. Om man tittar på reaktionerna på nätet. Att det pratas om att det är så här som den här ledsna hästen man ser ut när man tvingas vara på jobbet. För det finns ett motstånd där mot långa arbetsdagar, det som tidigare var 9-9-6-kulturen pratade man väl om, att man förväntades arbeta från klockan 9 på morgonen till klockan 9 på kvällen 6 dagar i veckan. Tidigare förespråkats i Kina, inte längre. Men den här hästen har blivit en symbol för en ekonomi som
Ja, når sina tillväxtmål, men det kanske bygger på överproduktion av de här produkterna som man sen måste slussa ut i världen, och andra problem som detta leder till exempel zombieföretag och så vidare. Den ledsna hästen, Claes, är det... Ja, men det är ju intressant, för att det där är ju... Man vet ju inte vad man ska göra av den typen av bilder, men vi pratade ju om beteendeförändringar när det gällde demografi, fertilitet förra veckan. Och här kan man ju möjligtvis ana då ett skifte. Samtidigt som det rapporteras om hög ungdomsarbetslöshet i Kina, så får man den här bilden då att folk tycker att man jobbar för mycket och att det blir för enahanda. Och det skulle kunna vara ett tecken på att Kina faktiskt har blivit nu mer av ett rikt land, eller rikare i alla fall, jämfört med när hela den här urbaniseringen påbörjades. Så att är det här ett problem? Ja, men det är tydligt att det är ju stenhård konkurrens i Kina. Det är inte bara det att de konkurrerar ut viss europeisk industri, utan de konkurrerar ut varandra. Så att det är ju, så även om man kan då beskylla Kina för att subventionera industrier, så är det ju tydligt att det är ju liksom hård marknadsekonomi på marken, så att säga. Vilket innebär att det inte är så att kinesiska bolag generellt har jättehöga vinstmarginaler och alla tjänar pengar, utan tvärtom så är det ju stentufft. Och det är klart att vara inne i det är ju antagligen hårt för de som ska göra de tunga lyften. För den här överkonkurrensen, vi pratade om det som ett av förra årets ekonomiska ord som jag minns i vårt julavsnitt. Alltså överkonkurrens i Kina mellan kinesiska företag som leder till att de får små vinstmarginaler och ibland problem med kassaflöden och tvingas ta lån hos lokala banker med de problem som det kan leda till. Men också att de blir innovativa och att deras produkter blir så otroligt billiga som till exempel kinesiska elbilar har blivit, och att den här överkonkurrensen i Kina då kan bidra till att de här väldigt billiga kinesiska produkterna väller in över Tyskland och tvingar stackars kanslern att åka till Beijing, som han ska då göra nästa vecka, och försöka, jag vet inte vad man gör åt det här problemet. Det är väldigt stora krafter i alla fall. Europas handelsunderskott med Kina förväntas nu preliminärt vara dubbelt så stort förra året som innan pandemin, så att det är någonting som har hänt där. Absolut. Ledsna hästar i all ära i Kina. Om man får ta den trenden på allvar, så verkar det i alla fall vara en del som hoppas att de ska bli ersatta på jobbet av en maskin. I västvärlden däremot råder det fortsatt AI-skräck. Vi pratade förra veckan om att man säljer de mjukvarubolag som man tror kommer slås ut av AI-teknik. Men nu har den här rädslan väl skruvats upp eller skruvats över till att även bli en diskussion om jobben och arbetsmarknaden, Claes. Det har varit mycket i internationell affärspress de senaste 7 dagarna om att vi alla kommer bli ersatta av robotar och AI. Ja, och för att förstå det här är ju inget nytt tema, utan det har ju varit med oss i decennier å ena sidan. Alltså det här hela AI-idén har ju funnits länge. Och sen har det ju såklart aktualiserats av ChatGPT och så vidare efter 2022. Men det har ju också aktualiserats på slutet, och det handlar ju mycket om de framsteg som görs av modeller. Jag skulle säga framförallt när det gäller programmering. Vi pratade i höstas om att det verkade som att AI-modellerna, agenterna, inte förbättrades lika snabbt. Det fanns en viss besvikelse efter vissa lanseringar. Och det verkade som att tekniksprången var bakom oss. Men det kan man inte säga, i alla fall inte om man lyssnar på bedömare när det gäller, och även när man provar själv tycker jag, när man tittar på det som sker inom kodning. För där är det fortfarande stora steg som sker, och jag tror att det är väl det som kanske gör att den här oron får förnyat bränsle. Absolut. För det var en essä faktiskt som blev viral, som det heter på dålig svenska. Ett 5000 ord långt inlägg skrivet av Matt Schumer, AI-entreprenör, som fick 80 miljoner visningar, tror jag senaste siffran är. Och den heter Something Big is Coming, och där skriver han ungefär att
Det som händer för programmerare kommer drabba alla och det kommer bli som, han jämför det hela med, det här är ungefär som februari 2020 när det gäller covid. Att man är i början av någonting och man förstår inte hur stort eller hur omvälvande det här kommer bli. Och uppenbarligen, vi behöver inte gå in i detalj på hans argumentation för den kanske inte var så ekonomisk egentligen. Men det säger ju någonting att det här blev så otroligt läst och så omdiskuterat. Samtidigt som om man tittar på arbetsmarknadsdata vi fått från USA nu ser man inte alls det här. Ja, nej, alltså så kan man ju säga. Samtidigt som om man summerar 2025 så, nu har vi inte fått Q4-siffran, men när den kommer så kommer det sannolikt vara så att tillväxten under 2025 i BNP-termer blir omkring 2,6% och sysselsättningstillväxten var nästan obefintlig. Jag menar inte att det har att göra med, alltså det blir en produktivitetstillväxt då kan man säga, som är då hög med tanke på att vi är någon typ i liksom mitten av en cykel. Det här är inte återhämtning i USA utan det är ungefär samma tillväxt i år sannolikt som förra året. Så att det är liksom mid-cycle som vi har pratat om. Och då har man inte haft så hög produktivitetstillväxt sedan slutet på 90-talet. Är det AI? Nej, det är väl kanske mycket sagt, men det är i alla fall så att vi ser det ju inom vissa sektorer att AI begränsar jobbtillväxten. Och den tydligaste är ju då bland programmerare. Men det pratas ju i alla fall om andra sektorer också där det här smyger sig in mer som någonting som hindrar nyutexade att få jobb än något annat. Så att makromässigt nej, än så länge så går det liksom inte att leda i bevis att AI får en effekt. Och framförallt inte om vi tittar på europeiska arbetsmarknader. Och kanske svårligen också när det gäller den amerikanska. Men vi är ju fortfarande tidigt i den här cykeln. Så att det... Men när du säger det, är den här, för jag tror att mycket av anledningen till att just den här essän blev så läst och så omdiskuterad är att det är en väldigt effektiv bild. Sen om det är en sann är en helt annan fråga. Det här är februari 2020 när då gällde viruset, men nu gäller det en lika omvälvande förändring av arbetsmarknaden. Vi har sett det i programmeraryrket, men det här är liksom en exponentiell utveckling. Det är en effektiv bild. Jag tror inte alls det stämmer, men jag förstår att folk tar till sig det. Jo, och sen när man läser artikeln så är det ju inte frågan om att det, om man tänker hur snabbt covid utvecklades så gick det ju på veckor. Det menar ju inte artikelförfattaren utan snarare att det här kommer handla om ändå några år antagligen, men att det är ju å andra sidan en utveckling som till skillnad från covid som ju trots allt var alltså det gick ju över och sen gick ju världen hyggligt tillbaka, inte helt tillbaka men hyggligt tillbaka till det normala. Så är det här en omvälvande förändring som kommer vara permanent då och slå ut då jobb inte bara inom programmering utan då potentiellt inom många andra områden. Och nyckelfrågan här det är ju, eller en av frågorna i alla fall, det är ju inte första gången vi får strukturomvandling i ekonomin, det är ju en del i marknadsekonomin. Kreativ förstörelse, apropå det kinesiska nyåret. Och det har vi hela tiden. Som drar fram. Ja, precis. Så det har vi hela tiden och det finns gott om exempel historiskt när vi får branscher som slås ut, arbetslöshet som följd av det och sen kan man ha liksom perioder där arbetslösheten då biter sig fast på höga nivåer för att sen komma ner när arbetskraften hittar andra områden att försörja sig inom. Så att det här är ju, jag tycker att om man ska använda analogin covid så är det frågan om man tänker sig att det här går mycket snabbare än vad de flesta, åtminstone ekonomer än så länge räknar med. Det som hände under covid det var ju det att finanspolitiken behövde ju kliva in för att hantera arbetslöshet som steg väldigt snabbt, framförallt i USA. Och i USA har vi ju inte de här automatiska stabilisatorerna i form av utbrett socialt skyddsnät. Ja, så alltså att du får betalt delvis för att när du förlorar jobbet, vilket anses vara av många ekonomer vara en bra grej för ekonomin för att folk går inte i personlig konkurs bara för att de förlorar jobbet och de tvingas inte
ta vilket jobb som helst, utan det finns det som då kallas för en automatisk stabilisator. Stabilisator heter det. Vad säger jag, Claes? Du säger rätt. Jag säger det rätt. Jag ifrågasätter mig själv här. Att falla tillbaka på ett slags trygghetsnät som då gör att man kan vänta tills man hittar ett jobb som är mer i linje med ens egen kompetens, vilket då är bra resursutnyttjande i ekonomin och bra av många olika skäl. Slut på föreläsning. Fortsätt. Ja, men så att om det skulle vara så att den här artikelförfattaren har rätt, så skulle vi ju då få en situation som ju, man kan tycka att den påminner om covid, men den är ju egentligen mycket mer dramatisk. Om vi ska köpa det här narrativet, det här förloppet, så kommer man ju då få väldigt snabbt stora branscher som omformas och där det ju behövs betydligt färre sysselsatta på ett sätt som ju inte påminner om historiska omvandlingstryck utan mycket snabbare. Och det ska vi komma ihåg då, att även historiskt har vi haft perioder där det har varit svårt, där ju finanspolitiken och överhuvudtaget ekonomisk politik måste kliva in. Och det skulle ju då ske i ett läge, alltså under covid så fick vi det här med att stater gick in, framförallt USA, med mer diskretionär finanspolitik, kraftigt ökade skulder som följd. Och nu har vi ju redan stater som är skuldsatta. Så att om man skulle få en sån här utveckling, då, alltså en risk här, vi pratar ju ofta om obligationsmarknaden, en risk är ju att obligationsmarknaden skulle ju se, okej, här får vi hög arbetslöshet, finanspolitiken behöver bära ett tungt lass, man behöver finansiera det via obligationsmarknaden, men skattebasen krymper eftersom den här arbetslösheten riskerar ju att bita sig fast på höga nivåer. Och det försämrar ju förutsättningarna för finanspolitiken och skatteuttaget, inte bara konjunkturellt utan strukturellt. Och det skulle kunna skapa en otrolig dynamisk situation. Lätt att lösa dock. Alltså för det första tycker jag, om man ska kritisera ditt resonemang, för det första bygger det på väldigt många om det här händer, det här händer. Absolut. Om det här händer som aldrig har hänt i historien, då blir obligationsmarknaden arg. För det första. För det andra, om man då hamnar i den situationen, det är väl lätt att lösa. Det finns ju massa bolag som har jättestora vinster. Det är bara att beskatta dem istället för att beskatta arbete. Lätt löst. Ja, vänta nu. Det är lätt löst. Alltså, lätt är väl kanske en överdrift, men det är i alla fall lösbart i USA som sitter på AI-producenterna. Just det. Där man ju liksom, och jag menar, kan man ju titta på Trump, hur han beter sig mot bolagen. Han kan ju liksom använda ganska mycket av sin presidentmakt och tvinga företag att, i princip så skulle man kunna tänka sig att ni måste vara med och se till att det här funkar. Europa då, som inte sitter på AI-producenter, så vet man inte. Alltså nu målar vi upp liksom, kanske lite av en dystopi här då, så det är inte liksom ett baseline, utan jag bara tar den här artikelförfattarens scenario som ett huvudscenario. Så är det ju så att Europa skulle kunna hamna ganska mycket i kläm, där bolag kommer behöva utnyttja AI-tekniken från USA, om vi antar att det är därifrån den kommer komma, på ett sätt för att liksom effektivisera sin verksamhet, minska antalet anställda, men och de bolagen kommer förvisso kunna hålla uppe sina marginaler och möjligtvis beskattas, men inte på samma sätt som de som verkligen kommer tjäna pengar på det här, som är själva AI-producenterna och de som äger tekniken. Så att det är inte nödvändigtvis lätt, som du säger, hur man hanterar ett sånt förlopp. Det är dock väldigt hypotetiskt. För låt oss prata om historien och vad som har hänt lite grann vid tidigare strukturomvandlingar av det här slaget. Den ledsna hästen är alltså en maskot för tillståndet på kinesisk arbetsmarknad i detta månens nyår. Men apropå hästar så vet trogna lyssnare av denna podd att en av Katrins käpphästar, pun very much intended, är Hitlers hästar. Som ett exempel på just att ny teknik tenderar att ta längre tid att slå ut gammal teknik än vi tror, trots alla dessa rubriker och virala essäer om att vi alla kommer bli ersatta av robotar. Jag har dragit den här historien förr i podden. Hitler invaderade Sovjetunionen, eller försökte invadera Sovjetunionen 1941, men då gjorde han det med hur många hästar, Claes? 625 000 hästar. Fler
mer än vad Napoleon Bonaparte använde när han försökte sig på samma typ av invasion av Ryssland 1812. Och det här säger någonting om trögheten i teknikutvecklingen, för att uppenbarligen 1941 du hade massa motoriserade fordon, du hade massa ny militär teknik. Ändå var du fullständigt beroende av hästkraft. Och det här var en generell grej faktiskt. Det tog lång tid om man tittar på innan hästarna försvann. 1924, apropå det här med peak-häst, när kom peak-häst? Tidens största, mest innovativa brittiska järnvägsbolag, The London Midland and Scottish, hade lika många hästar som lokomotiv. Visste du det, Claes? Nej. Nej, för att när järnvägen kom så ökade den efterfrågan på hästar, för att transporter gick med järnväg. Tänk nu på att Storbritannien var den här tidens mest innovativa, tekniskt utvecklade ekonomi. När transporter gick med nymodigheten tåg, då behövdes det hästar för liksom mindre transporter till stationerna, från stationerna, varor fram och tillbaka. Så att efterfrågan på hästar gick faktiskt upp när den nya tekniken kom. Så tänk på det om du sitter och shortar mjukvarubolag nu. Nej, men sen ska man ju säga att vi har ju den här demografiska effekten som vi pratade om förra veckan, att det kommer ju behövas mer arbetskraft inom många yrken som idag riskerar att bli underbemannade. Ja. Så att jag byggde vidare på artikeln som du nämnde. Hur ett sånt scenario skulle kunna spela ut. Jag vill inte skrämma upp någon. Nej, men det fungerade lite som en AI. Det var nästan som att jag programmerade dig. Tänk i det här scenariot och du bara drog iväg, ungefär som modellerna gör. Ja, hur som helst. Hallucinerade, Claes hallucinerar. Veckans lista apropå Hitlers hästar. När det robusta överlever det nya. Plats nummer 3, vi börjar med ett mörkt exempel på det här att gammal teknik kan överleva länge trots att det finns nyare och bättre. AK-47, sovjetisk automatkarbin kallad Kalashnikov, konstruerad 1947. Sedan dess har man förstås utvecklat precisionsvapen, drönarsystem, jag vet inte, atombomber, massa saker. Ändå används Kalashnikov-varianten fortfarande över hela världen. Det mest dominerande, världens mest använda vapen globalt. Inte för att den är tekniskt mest avancerad utan för att den är billig, enkel, lätt att reparera och fungerar i lera, sand och kyla och så vidare. Så att, det är ett exempel. Du har inget mer att säga där? Nej, jag försökte. Jag hade ingen... Ja, men 1947, den är äldre än man tror. Skulle jag säga. Ja. Okej, plats nummer 2, veckans lista. När det robusta överlever det nya. På 1950-talet rekommenderade en Lord Cherwell, som var en av Churchills högre rådgivare här i Storbritannien, framgångsrikt Churchill då att inte modernisera de brittiska järnvägarna med motiveringen att järnvägen var föråldrad och att nu var det minsann 1950-tal och snart skulle helikoptrar och andra luftburna transportsätt helt ta över, och varför lägga pengar på att modernisera och rusta upp järnvägen. Det var ett dåligt råd, eller hur? Ja, var det ens på när det är gamla... Ja, just okej, precis, jag förstår. Att man var för optimistisk kring tekniken. Precis. Man borde hållit fast vid den gamla. Ja. Man borde hållit fast, precis. Järnvägen var mer robust än man trodde. Och jag gillar den här historien för att det blir det här självuppfyllande förstås. Att man ser inte liksom... Järnvägen är ett robust system, tar tid att bygga, kräver liksom arbetskraft, affärsmodeller, transport, hästar ganska länge krävdes för att hålla igång det här, dock inte kanske i lika hög grad på 1950-talet. Och då blir det självuppfyllande för att man liksom tror på det här nya, på att det ska vara helikoptrar och flygande grejer överallt. Då investerar man inte i det som egentligen är bättre trots att det är äldre, och då förfaller det, vilket det delvis gjorde här i Storbritannien.
Så ditt råd till alla företagare som lyssnar, säg inte upp alla mjukvaruabonnemang riktigt än. Nej, det är mitt budskap den här veckan. Jag kan ha ett nytt budskap nästa vecka. Du vet hur det är. Det är så här, starka åsikter löst hållna ofta från mig. Men det är så vi kör i den här branschen. Ja, nej, men faktiskt. Men jag tror att om man läser teknikhistorien så det är klart att det kan vara så att du har rätt, Claes, och att allt är annorlunda den här gången. Jag har inte rätt. Nej, men när du AI-hallucinerade för 10 minuter sedan, då var det så du resonerade, att allting är nytt och det går inte att jämföra med det som har hänt tidigare. Om man ska bara klä det i lite fler ord så kan man ju säga att om en sån här utveckling sker under 5 år eller 10 år så är det dramatiskt oavsett. Så kan man säga. Absolut. Så det behöver ju inte gå på 18 månader för att det ska vara dramatik. Nej, precis. Som det var väl Mustafa Suleyman från Microsoft som sa det nyligen, att det är 12 till 18 månader innan AI kommer att ta över typ alla kontorsjobb. Eller inte ta över, men i alla fall är inne där och kan göra det som vi gör på kontoret bättre. 12 till 18 månader, sa han nyligen. Nej, men precis. Däremot så titta på vilka system som är robusta och kanske är motsvarigheten till Kalashnikov'n, mörk jämförelse. Det skulle kunna vara ett tips till företagsledare. Att det inte bara att det är det bästa vapnet, du måste kunna hantera det i lera, sand och kyla och inte minst reparera det. Det är en annan lärdom från teknikhistorien. Att teknik måste vara reparerbar och kunna upprätthållas och så vidare, för att annars får du massa kostnader som gör att det liksom att den försvinner. Så det är inte bara det nyaste och bästa, utan det finns andra parametrar. Nu, plats nummer 1 på den här listan när det robusta överlever det nya, bankomaten, Claes. När den kom, då hade man en självklar prognos. Nu behövs det inga bankkontor längre. Vad hände? Amerikansk data från 1970 till 2010. Då banktjänstemännen ökade faktiskt från lite under 300 000 till 600 000 enligt Bureau of Labor Statistics. Och det här berodde på att bankomaten sänkte kostnaden per filial, per bankkontor, vilket gjorde att bankerna hade råd att öppna fler kontor, tror ekonomerna, och tjänstemännen slutade räkna sedlar helt enkelt och började sälja lån. Så att det här var ett robust system, alltså banken som institution, kundrelationen, reglerna, förtroendet, affärsmodellerna kan också vara någonting robust som inte försvinner bara för att man har en maskin som kan spotta ur sig sedlar på gatan när du trycker på olika knappar. Det här är en klassisk ekonomhistoria om att ny teknik kanske inte alltid får de arbetsmarknadseffekter som man tror att den kommer få. Sen kom förstås, jag vet att du kommer säga det här, så kom digitaliseringen som har haft andra effekter när det gäller banker och banktjänstemän och bankkontor. Men bankomaten i sig går att berätta på det här sättet. Som den klassiska ekonomen skulle ju alltid säga att efterfrågan kommer stiga och det kommer skapas jobb inom områden som vi inte än kan förutse. Och så har historien ju alltid varit. Så på det sättet skulle man säga this time is different. Och det brukar ju inte vara så. Nej, och i det här fallet var det inte bara det, utan det var ju rakt av mot vad man sa. Man sa nu försvinner bankkontoren och så blev det nu försvinner banktjänstemännen och istället blev det fler banktjänstemän. De började bara inom samma sektor till och med. Inom samma sektor, för att maskinerna gjorde någonting som de hade gjort som kanske var, nu höll jag på att säga att det där att räkna sedlar var tråkigt, men det låter faktiskt ganska roligt att räkna sedlar. Men det var ett jobb som istället nu kunde göras av maskiner, vilket gjorde att banktjänstemännen kunde göra annat. Systemet överlever när det är robust och alla kanske helt enkelt inte behöver oroa sig för sina jobb. Vi har pratat mycket hästar, Claes. Ledsna hästar, Hitlers hästar, eldhästar förstås i början av eldhästens år. Kina kan man läsa min text om i Finansmagasinet om man prenumererar på den eller vill prenumerera på den. Den dyker även upp i EFN-appen som man kan ladda ner. Sen vill jag också tipsa om en ny podd. Jag vill faktiskt tipsa dig, Claes. Jag tror inte du har hunnit lyssna.
dominoeffekten. Jag har en ny kompis, Joakim Rönning, som har börjat med en ny podd tillsammans med Martin Nilsson, som är lite i gränslandet för det som du och jag håller på med här. Han är ju min kollega, så jag har absolut lyssnat på den. Du har lyssnat på den? Rekommendera. Ja, just det, precis. Ja. Precis, det är en av mina kollegor och en av dina kollegor som gör en podd ihop. Det tänkte jag inte ens på. Mycket intressant. Kedjereaktioner med stora konsekvenser. Då de som förklarar vad som då faktiskt pågår och gör det på ett väldigt bra sätt. Första avsnittet. Det kommer förstås fler. Ställer frågan, har vi nått peak Trump? Det kanske vi har, även om det där att nå peak häst tog lång tid. Det tycker jag du har lärt dig den här veckan, Claes. Från mig. Jag har lärt mig. Lång tid alltså innan ny teknik slår igenom. Lång tid kommer ni att behöva vänta på Claes som är borta nästa vecka. Det stämmer, eller hur? Det Men stämmer. jag är tillbaka nästa vecka tillsammans med Gabriel Mellqvist som kommer in och vikarierar. I vanliga fall hörs han ju i Börssurr på fredagar. Men han kommer in. Kanon. Det kommer bli kaos i eldhästens tecken på alla nivåer, kan vi utlova. Så missa inte det. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.